Så var vi hemma igen. Hoppas hon inte haft det för ensamt, min lilla Helena. Hallå, hallå, det är jag. Kasta ner nyckeln, Helena. Men Laus, vad gör du här? Jag ska in i mitt eget hus, men ingen öppnar. Men har du ingen nyckel då? Nej, den har Helena. Vet du vad? En enda gången fick jag nyckeln av henne. Det var då jag låg i sängen och hade kikhosta. Då fick jag den att leka med. Men varför får du inte till Kreta? Jag ska överraska lilla Helena. Oj då, man vet aldrig vem som blir mest överraskad. Vad menar du? Tja, ibland händer att man finner sin hustru tillsammans med en annan. Vad menar du verkligen? Ja, nej då. Sånt händer bara andra, inte en själv. Nå, varsågod då. Porten är öppen. God natt med dig då. Lena. Helena. Älskling. Hon svarar inte. Hon sover. För annars hade hon pratat hela tiden. Och där ligger hon. Så vacker hon. Nej. Nu ska jag tända ljuset. Kanske hon drömmer om mig. Hon ser så lycklig ut. Hon älskar mig till bristningsgränsen. Det syns ju på henne. Åh, jag måste titta närmare. Nej. Vem är det? Då ligger hon. Hon ligger ju inte ensam i sängen. Kanske hon är mörkret, stackaren. Men han ser inte ut som något ljus precis. Det är ju en kar. Helena! Men Laus, älskling, är du inte på Kreta? Tig! Åh! En äkta man, han har min sann. Det är inte lätt, ta bort han far. På havets vågor med hemska plågor. Så kommer det med ens en kar. Och sen han bär sig åt så här. Han gick helt bräckt och la sig där. Jag såg jag det, en gentleman. Va? En gentleman, en gentleman. Men det är inte du, min vän. Jag? Ja, men det var ju inte jag som har lagt med det. Det var han som har lagt med det. Jag minns sig själv. Alltid ska det vara jag eller en annan ligger. En sån skandal kan inte stå. Vi är av fyra tider.